Vilken härlig morgon. Jag tror jag tar med mig ungarna och går och badar. God morgon, fröken Kvist. God morgon, herr Taikon. Det var en överraskning. Ja, vi är i trakten, så nu tänkte jag hämta hem Katitsi. Nyheten spred sig snabbt bland barnen och överraskad kikade Katitsi ut genom fönstret. Var det här hennes pappa? Oj, vilket stort svart skägg. Han såg ju farlig ut. Skrämd slet Katitsi åt sig sina kläder och sprang ner för trapporna ut genom bakdörren. En stund senare när fröken Larsson kom upp och frågade efter henne så var det ingen som visste var Katitsi hade tagit vägen.